Ah, jeg ser. Jeg ser. Har vi Village. alle hundar med oss? Det var en fin Ja, det brygga har vi. och allting. Jag älskar det här stället. I'm loving this so far. Du kan leva här ett tag. Time to dig up the potato. Dig a part of your potato. Hur Petos. lär du här, Lars-Erik? Så här gör man. Petos. Det här är plundring. Petos. They might moan at you and say, don't you mind them. Get the potatoes, all of the potatoes up from the dirt and then you cook it in the oven. Har de någon bra skit? Det är som en hund tog damage. Oh, vad är det här för något? Dirt. Men vad är det som... Vad är det här? Tell me. What is this? This canal. Vad är det här? Är det jordgångar? Det här är pathblock. Au! Hundar följer inte med mig hit. Woof. Woof, woof. What's that dog doing here? Oh, I see a blacksmith. Blacksmith, blacksmith. It's a flippin' blacksmith. Hello, let me use oh your... Oh my god! Äpplen galore och så... Diamond horse armor. Jag måste skaffa hästar, Linus. Är inte det fusk då? Oh. Två guldgrejer och sen järnhjälm till mig. Tar du gör ett... Hur mycket skadar ett guldsvärd? I don't know. Let's find out. All right. Fyra. Det är alltså sämre än ett järnsvärd, men det ser fint ut. Totalt meningslöst, men det ser fint ut. Åh, en zambi! Vänta, skadar yxa mer än en svärd? Ja, men man kan slå långsammare. Eller, man kan inte slå snabbare. Så. Vad glad han blev nu. Du, har du kol? Kom in här, jag behöver kol. Kol är ens. Fan. Kablum, blum. Time to throw some stuff in the lava here. In the lava? In the lava that I don't need. An old bow. Some... Jag tror inte vi behöver diamond horse armor, va? Grabs. Stuff. Jag lämnar det här. Varför jag måste ha bläcksäck här för? Har du någon crafting table? Ja. Va, vi... Det går bra med mat. Jo. Vill du äta? Ja, det går bra med mat. Vill du ha en mössa? Lars-Erik. Mössa, har du med en mössa? Jag kan få en lädermössa också. Det är din gamla lädermössa. Ge den till en bybo istället. Sex emeralder, en iron helmet. Nej, ta tillbaks din jävla. Kan man inte bara slänga den på dem? Nej. He must choose to desire to pick it up. Ingen world border? Nej. I go, yeah, we're doing great. Great. Great, aren't we? Jag har inte sett att han har stannat då, oops. Famous last words. Så bara zoom, kommer den på en gång. Precis, den har bara tröggat upp sig lite och släpper allting på en gång. Bluff! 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 Den kommer bluffande. Åh, bluff! Åh, bluff! Sanna mina ord. Bake some more bread. Make the bread. Touch of the fishy. Okay, no touch of the fishy. But a little touch of the fishy. A spider eye. Diamond horse armor. Ta med det sen tills vi hittar en häst. Ja, du får göra det. Alright. And I'm gonna have diamond horse armor. Måste ju fortfarande en sadel. Oh my horse. Ska vi sova här i natt? Alltså jag undrar vart den där kanten är. Har du tagit min potatis? Kanske. Du, din... Frututis? Vet du vad vi borde göra? Vi borde lägga all mat i kistan och sen så borde... Ah! Hundar följer inte med mig hit!
Vad gör du? Han är i hålet. Brinner. Ja, oh, Lille är på gång. Ja, oh, men kom igen. Oh, Lille Erik. Vad är det? Vi behöver en headcount här. Vem är du? Du är Lille. Lilleak. Oj, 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 oj. Oh. Jaha. Men du tog min potatis. Vi lägger all i kistan. Vad då för något? All mat. Lägg all mat du äger i kistan, sen så fördelar vi den jämnt. Ja. Ah. Oops. Vad råkade jag lägga här? Ja, jag blir yr av allt den här jävla skiten. Så, fördela. Var det allt? Ja, hade du förväntat. Okej, okay, så jag antar att vi inte behöver alltså, dela upp stackarna. Så att jag kan ta fläsket och melonen. Kan det, va? Ja, kan det. Är det där väggen? Ja, oh, nu är det Zombie Town här. Va, väggen? Ser du väggen? Jag vet inte. Kan vi stänga av det här? Tog du maten? Ta maten. Nej, stäng av. Bygg en mur. Ta maten. Stäng av. Vadå stäng av?